Gräsljunga finns ett familjelantbruk med bland annat äggproduktion. Vi har varit där och tittat på deras höns och fått en inblick i hur äggen produceras. Välkomna till Gräsljunga gårdsprodukter. Och jag tänkte vi skulle titta lite grann på våra höns och på hur vi gör när vi packar ägg. Vi har två stallar med höns. Vi har ett stall med bruna höns och ett stall med vita höns. Och totalt har vi ungefär 1500 stycken. Det är 750 hönor i varje stall. Vi började med höns för ungefär 5 år sedan. I 1 juli i år är det precis 5 år sedan vi började leverera ägg. Och det har gått väldigt bra för oss. Vi säljer allt vi kan producera. Och vi har haft väldigt tur med våra höns också. Vi har inte haft några stora problem med dem, utan systemet som vi kommer att visa er fungerar väldigt bra här. Min första kontakt med frigående höns, det var faktiskt i början på 90-talet när jag jobbade som potatiskonsulent. Och ute på Gotland brukade jag bo hos en alnarpskamrat till mig. Och han började med frigående höns. Och då var jag med honom i stallarna och tittade och hjälpte till och tyckte det här, det var ju jätteroligt. Det var ju annat än burar. Burar har jag varit med och sett bland annat i Kanada. Och tyckte inte att det var något roligt alls. Men det här var någonting som tilltalade mig. Och likadant Annika tyckte också att det här var ju verkligen någonting som var. Det kan vara roligt. Och blir vi egna någon gång så ska vi prova på detta. Så 98 byggde vi detta stallet vi står i nu. Och det är det första stallet där vi började med. Och egentligen det första vi började med, det var att hitta en kund som ville köpa våra ägg. För det var vår målsättning redan från början att det vi producerar, det ska säljas i vårt närområde. Det ska inte fraktas iväg på någon lastbil milavis till Göteborg eller Stockholm eller Malmö. Utan våra ägg ska vara till för Göingeborna och inga andra. Den första tanken var också att vi skulle producera kravägg. Men då stötte vi på patrull med en gång genom att handlarna i trakten sa att konsumenterna här är inte beredda att betala det priset för kravägg som man kanske är i Lund och Malmö. Och då sa vi som så att då provar vi att gå ner ett snäpp istället. För det är trots allt det är närproducerade ägg vi vill producera. Och då går vi hellre ifrån krav. Men stallarna är fortfarande precis så som ett kravstall är. Skillnaden på våra ägg och ett kravägg, det är att våra höns går inte ut. Och de äter inte kravfoder. De äter ett helt vegetabiliskt foder istället. Här innan vi går in i vårt packeri och in till hönsen måste vi byta skor. Här är en hygienspärr här. Och det här är regler som Livsmedelsverket och Jordbruksverket ställer upp. Här ska vi nu gå in till de vita hönsen. Och nu är det dags att byta skor en gång till. Det är rigorösa hygienbestämmelser innan man går in i de här stallarna. Och allt sånt här kontrolleras av Jordbruksverk och Livsmedelsverk. Minst en gång om året. Då ska vi gå in och kika lite på de här vita hönorna. Detta med att man byter skodon och kläder innan man går in i ett nytt stall. Det har med att göra med våra smittskyddsregler i det här landet. Vi är med i ett kontrollprogram som heter frivilliga salmonellakontroller. Och det innebär att vi har krav på oss en viss hygien i stallet och utanför stallet. Allt detta för att vi ska kunna garantera ett salmonellafritt ägg och att vi inte ska få in salmonella eller någon annan sjukdom i stallet. Svenska ägg är unika på det sättet att vi är det enda land som kan garantera salmonellafria ägg. Och det är väldigt roligt när vi har tyska turister här som... Vi har speciellt en tysk fru som säger det. Och det är så roligt med era ägg, säger hon. Nu kan jag äta löskokta ägg igen. Det kan jag inte göra hemma i Tyskland. Eller jag vågar inte göra det hemma i Tyskland, säger hon. Jag kan slicka ur sockerkaksbunken när jag bakar sockerkaka. Det vågar jag inte heller göra hemma. Nu är vi inne hos de vita hönsen. Och det här är vårt ursprungliga stall också vi är i. De vita hönorna som ni ser, de är
lite mer försiktiga och rädda för oss än vad de bruna är. De bruna, de är väldigt sällskapliga, de är inte ett dugg rädda, de ska helst sitta på fötterna på en när man går i stallet. Medan då de vita är lite mer avvaktande och håller sig en bit ifrån. De här hönsen som är här, de är 17 veckor nu. De har alltså inte börjat värpa ännu. Utan det dröjer kanske 2-3 veckor till innan vi får några ägg härifrån. Det ni ser här i stallet nu, om vi börjar längst bort till höger, så ser ni själva värpredet. Det är som ett litet hus inne i huset. Där hönsen bakom det här röda skynket går in och värper. Där inne upplever hönsen det som mer ombonat och lite mörkt. Och därför dras de dit in och lägger sina ägg där. När de har kommit igång så är kanske 97-98% av alla ägg ligger där inne. Vi kan hitta kanske 2-3 ägg här ute på golvet eller på nätet. Ni ser också där borta vattenrampen som hänger i taket. Där dricker hönsen sitt vatten. De har alltid tillgång till vatten. Lite närmare hitåt ser ni foderrännorna. Där fodret kommer. Just nu kommer här foder en gång i timmen till dem. Och det är lite grann för att en ny höna ska lära sig att hitta fodret. Och varje gång kedjan drar igång så får hon en impuls att äta. På det sättet får vi henne kanske till att äta lite mer än vad hon gör annars. Ni ser också sittpinnarna som är uppe på den här gödselbingen. Att foder och vatten är placerade uppe på den, det gör att vi kan samla ungefär 90% av gödseln i gödselbingen. Istället för att den är här nere på strögången. Där hönsen ska picka och strö och sandbada. Nu börjar de komma närmare oss här. Nu börjar de bli nyfikna på vad vi håller på med. Här nere har ni strögången. Och det jag har i botten här, det är en blandning av sand och kutterspår. Och för det mesta så klarar det sig så här bara. Och det håller sig torrt och luckert och fint. Sen ibland, speciellt när det är sånt väder som det är ute nu, blött och kallt och regnigt, då kan det bli lite kladdigt här. Då får man strö på med mer sågspån och mer sand här inne. För att det ska vara rent och snyggt. Att hönsen kan gå fritt, det tycker jag är otroligt skönt att se. De rör sig på ett naturligt sätt. De sitter inte fast någonstans. Det kan se trångt ut nu när de har trängt ihop sig här. På kvällarna när man går in och tittar i stallet så är nästan alla ytor fria. Då sitter de i en enda liten klump allihop. Och då ser man hur gott om plats det är i ett stall. Här inne har vi 7 hönor på kvadratmeter. De är nyfikna nu, ja. Nu kommer de. Ja, kom ni. Höns är väldigt nyfikna. De vill gärna undersöka världen. Och lägger man in någonting nytt här, en ny strö eller sand eller man tar in en potatis till dem, då är de genast på den och ska undersöka den. Vita och bruna höns, det är mest för äggskalets eller färgen på äggskalets skull. Vissa konsumenter vill hellre ha bruna. Hade jag fått välja så skulle jag ha vita. Därför att ett vitt ägg är lättare att hålla en hög kvalitet på. Man kan kontrollera det mer när man genomlyser det än vad man kan göra med ett brunt ägg. Plus att jag tycker den vita hönan passar bättre i ett sånt här system än vad den bruna gör. Den vita är snällare mot varandra än vad de bruna är. De bruna, de är lite griskare och lite, ja, de går på varandra mer än vad de här vita gör. Den här vita hönan tycker jag också har ett bättre skal än vad den bruna har. Men det är olika raser eller olika hybrider på hönor som
man upptäcker olika skillnader på. Och det finns många olika raser, men säg att vi har 4 stora, alltså kommersiella raser i Sverige idag. Och det är denna då som heter Highline. Och denna finns i, som vita och bruna. Och det finns en höna, en tysk höna som heter Lohmann. Och hon finns i vit och brun. Det är de 4 olika stora sorterna som vi använder i Sverige idag. Sen finns det ju en mängd olika höns, lantraser. Och i andra länder använder man kanske andra hybrider också. Man avlar ju fram en höna för att få en höna som värper mycket, äter lite foder. Allt för att det ska bli så billigt som möjligt. Och tyvärr så får man ju också avart av det då. Nu har vi valt en höna som vi tycker, den här vita fungerar absolut perfekt i detta stallet. Och vi har inte valt det billigaste fodret som finns, utan vi använder ett foder som vi tycker fungerar. Hönan mår bra av det och man får fram goda ägg av det. Det är ju egentligen det viktigaste, att äggen är goda. Att det inte smakar fisk om ett ägg, eller ja, att gulan är gul, och ja, att man överhuvudtaget har ett ägg som ser trevligt ut. Jag upplever väldigt mycket att det är vad du har i fodret som bestämmer ägget, dels hur det ser ut och dels vad det smakar. Blandar du mycket fiskmjöl i ett foder så får du fisksmak på ägget. I vårat foder finns det väldigt mycket grönfodermjöl, alltså gräsmjöl, lysernmjöl, och där finns även paprika som då kanske kan sätta lite färg på ägget, på gulan på ägget. Det som jag sa innan, ett helt vegetabiliskt foder, så där finns vare sig köttmjöl eller fiskmjöl i det fodret vi använder. I början var jag väldigt skeptisk till det, för hönan är ju egentligen ingen vegetarian. Det är en allätare. Så släpper man ut en höna så plockar hon i sig både insekter och mask, och kommer den groda så stryker den också.